Vad är en negativ grupp? Uttrycket negativ grupp används för att beskriva gemenskap genom frånvaron av ett attribut. Ett klassiskt exempel som brukar användas för att illustrera en negativ grupp är icke-frimärkssamlare. Om man tänker sig att man vill säga någonting generellt om personer som inte samlar på frimärken, så uttalar man sig om den negativa gruppen icke-frimärkssamlare. Anledningen till att man bör undvika att uttala sig generellt om de som ingår i en negativ grupp är att medlemmarna i gruppen inte behöver ha något gemensamt alls. Det enda som gör att medlemmarna kvalificerar sig till en negativ grupp är att de inte kvalificerar sig till en annan vanlig grupp. Några distinkta medlemmar i den negativa gruppen icke-frimärkssamlare är Moder Teresa, Adolf Hitler, Jesus, Joseph Stalin, Richard Dawkins, Noah. Men om dessa personer skulle ingå i en grupp för personer som inte samlar på frimärken, så är de medlemmar i en grupp precis som vilken grupp som helst. Det faktum att icke-frimärkssamlare är en negativ grupp påverkar inte det faktum att klubben för icke-frimärkssamlare är en helt vanlig grupp som man kan uttala sig om generellt. Förutom icke-frimärkssamlare är icke-liberaler en negativ grupp, till skillnad från liberaler eller konservativa. En icke-liberal behöver inte vara konservativ. Ateister är en negativ grupp, till skillnad från antiteister eller gudstroende. Icke-musiker är en negativ grupp, till skillnad från musikhatare eller musikälskare. Att man inte är musiker följer inte till att man överhuvudtaget har en åsikt om musik. Man kan ha det, men det är inte det påstådda medlemskapet i den tänkta gruppen icke-musiker som kan härledas till en åsikt om musik. Att man är ateist följer inte till att man överhuvudtaget har en åsikt om Gud. Man kan ha det, men det är inte det påstådda medlemskapet i den tänkta gruppen ateister som kan härledas till en åsikt om Gud. Samtidigt är det viktigt att komma ihåg att den som identifierar sig som icke-musiker troligen har en åsikt om musik. Och att den som identifierar sig som ateist troligen har en åsikt om Gud. För vad skulle det vara för vits med att identifiera sig som icke-troende på Gud i ett samhälle där konceptet med gudar är irrelevant eller obefintligt? Men även om alla ateister i hela världen bildar en grupp och således är medlemmar i en positiv grupp, precis som gruppen socialdemokrater eller humanister, så är fortfarande ateisterna en negativ grupp där medlemmarna saknar gemensamma drag. Anledningen till att det är viktigt att kunna skilja vanliga positiva grupper från negativa grupper är att om två personer, till exempel Jesus och Adolf Hitler, saknar ett specifikt attribut, till exempel frimärkssamlandet, så kan man inte därifrån dra slutsatsen att de har något gemensamt. Däremot, om två personer delar ett attribut, till exempel sitt frimärkssamlande, så betyder det att de faktiskt har något gemensamt, sitt frimärkssamlande.